Ja, då var det dags för fjärde deltävlingen av fem. Det är soligt och lite blåsigt, cirka 10 grader. Det är bra. Heja på. Heja på, Rodney. Det är bra, Lidina. Det är bra. Heja på, Per. Det är bra, Maria. Heja på nu. Ja! Det är bra jobbat. Det är bra. Heja på. Det är bra. Det är bra. Kämpa på. Det är bra. Heja på. Det är bra jobbat. Ja, då tar vi oss till målet. Får vi se vem som vinner. Det blir väl en kamp mellan Johan och Rodney och Lidvina. Tar du 800 här ute och varvar ner också? Det är ju inte så långt på hela. Det är ju inte så långt på hela.
Slut för idag.